Ja, bra start på Salsten är det Toa som går upp. Ja, problem för tre stycken bilar. Det är både Blix Johansson, det är Rasmus Kram som inblandar. Adelin Westerling, Ingela Johansson på en tredje. Nu är det som att Madeleine Johansson kastar in handduken här, bestående på inneplan. Fortfarande då Veronica Salsten jagas tätt bakom nu av Adelin Westerling och Ingela Johansson där bakom. Krans in på en fjärde här. Och Malin Blix Johansson då på 50. Och så blir det boxering av Madeleine Johansson på inneplan. Jonsson brukar åka riktigt fort. Björklund lika så. Hultenius. Ja, tufft i detta. Ingen bakhjulsdriven bil på startplattan utan samtliga framhjulsdrivna. Och det bästa starten är väl också Elsa Hultenius är det som går upp i ledningen. Sen har vi då Ebba Karlsson just nu på en andra. Vi har en bil som går rätt ut i riktigt där. Det måste vi ändra. Sedan är det Emma Wallerstedt, Victoria Björklund och Elin Jonsson. Det är så att allting är okej med Schmitt där, men funktionärerna är framme i alla fall. Tar de ner farten då under gulflaggan. Tredje börjar på Hälsing nu utav två stycken 850. Elin Jonsson försöker att hitta ytterkant. Svårt att ta sig förbi här. Fortfarande då. Björklund och Jonsson där bakom. Men hitsegen den kommer gå till Elsa Hultenius för Eva Karlsson på andra. Vi får då Wallerstedt, Björklund och Jonsson in i mål. Då ska vi få lite bärgning då på Therese Schmidt som blir stående i första böj. Emily Sandström som inte har tagit sig fram. Då ser det ju
nästan bara svarta bilar, så det är ju lätt att se skillnad på dem i alla fall. Ja, där har vi starten iväg. Bra start på Tove Magnusson på ytterkanten. På insidan då så är det 317 Ida Andersson. Problem i starten för Amanda Boberg. Ner på 4. Allt iväg. 8.15 i starten. Då är det istället Magnusson som håller ledningen. Det är en riktigt, riktigt fin lucka här. Ner då till Ida Andersson som följs av Emily Sandström. Då är det inte Emily. Då har vi ingen Jeanette Andersson på banan. Ja, Tove Magnusson alltså. Ida Andersson, Emily Sandström och Amanda Boberg på fjärde. Där man kör någon band. Men jag är inte riktigt här i den här första omgången. Tove Magnusson imponerar ju verkligen fram i täten här nu. Utökar sitt försprång. Och då ser jag också Tove Magnusson siffror. Och då kan vi redan nu meddela samtliga förare och kontrollera era siffror. Och era bilar. Det är enklare för våra sekretariat att ge poäng rätt när vi vet vilken siffror de har. Kontrollera era siffror innan ni åker ut i start. Samtliga förare, tack. Målflaggan hänger vi ut då. Det är inget snack om de här första 7 poängen som får för dagen. Tove Magnusson ifrån Oskarshamn. Mycket, mycket imponerande körning och en fin hitseger här. Sen har vi då på en andra, det blir väl Ida Andersson än på Kinda. Sandström hittar ingen lucka. Nej, Ida Andersson fixar det här. Sandström på en tredje. Och Boberg då, som inte heller är riktigt att känna igen här. Har nog trubbel med bilen eller något annat. Får med sig då 3 poäng med sin fjärde position. Det är ju som med MS 309 Jolin Frode från MK Kinda. 320 Anneli Leppistö från MK Speed. 313 Elinor Haraldsson från Alingsås MK. 314 Emelie Strömberg Laxå. 318 Pernilla Bengtsson från Motala. Och det smäller, det räcket nedanför spikertornet här. Upp i ledningen, Emelie Strömberg är i alla fall. Elinor Haraldsson är det som kommer att få en andra ljusen. Klubben som ligger just nu som 3. Och en fjärde just nu, 320, Amelie Leppistö. Har vi 309 där bakom, Jolin Frode på en femte. Och då är det väl så att vi kanske saknar en bil, eller så har de bara 50 start. Då ser jag ingen Pernilla Bengtsson någonstans. Nej, fortfarande. Passering då på sista varvet så är det fortfarande Emelie Strömberg före Elinor Haraldsson. Sedan är det då Marie Karlsson före Anneli kontroll på detta och kommer på en 7-poängare. Körde ju final i semesterracet sist det begav sig, Emelie Strömberg. Haraldsson, sedan då Marie Karlsson, Leppistö och Frode, så får vi ställningen in i mål.
sista hitet i den första omgången. Jag har inte hört hoppa av startplattan och det ser jag väl också att det kan behövas faktiskt. Vi rättar till banan lite granna. Där har vi starten iväg då. Är det Klara Nelin som gör den bästa starten? Det är det. Lina Leandersson och då är det rakt ut i planen. Det är det så att det är Katja Frosten och Meijerbo som åker ut. Lina Leandersson ställer sig här. Meijerbo kommer ut. Fattar då i samhållan. Frosten kommer ut på rätten igen. Där hittar Lina också backen på håller ledningen då före Alicia Westerling på en andra och vi är inkrans på tredje just nu. Nu är faktiskt alla samtliga bilar ute och då är det Meijerbo och Leandersson som krokar ihop igen då. Leandersson på en sjätte, Meijerbo på en femte till passering. Alicia Westerling, Katja Frosthed på en tredje. Vi tar en liten paus, en fem minuter. Vi ska ut och sopa startplattan så att det finns...